För oss är det en självklarhet att vi använder oss av det här systemet med robotklippare. Inte bara för att det är så enkelt och bra för miljön, det blir väldigt snyggt också. Det ger oss också en större frihet att underlätta planeringen, eftersom det inte spelar någon roll vilket väder det är. Medan robotarna klipper frigörs tid för oss till andra arbetsuppgifter. På så vis ökas effektiviteten och vi hinner lättare med allt annat som ska skötas. Det här systemet fungerar ungefär som robotgräsklipparna som klipper hemma i folks trädgårdar. Vi har modifierat marknadens bästa robotar så att de kan arbeta under längre tid och på flera olika ytor för att få jobbet gjort så snabbt och effektivt som möjligt. Systemet behöver heller inte någon el framdragen till ytorna som ska klippas. Alla områden går sig igenom och vi bedömer vilka ytor som är lämpliga för systemet med robotklippning. Alla de ytor som är lämpliga delas upp i arbetsytor, vilket är den yta som en av våra robotar ska hinna med på ett arbetspass. Den här bilen rymmer 12 robotar som klipper hela 84 gräsytor per vecka, om de bara används dagtid vill säga. Vi fräser ner en kabel som definierar ytan som ska klippas. Kabeln kopplas till en basplatta där vi sen fäster den batteridrivna basstationen. Vi utbildar er om systemet och ser till att ni får en smidig start. Tillsammans gör vi ett schema för när de olika ytorna klipps. Ett exempel är det här området i Gävle som det kommunala bolaget Gavlegårdarna klipper med RLCS. Vi har kontroll på alla robotarna i en app. Vi ser direkt om något skulle hända med någon av robotarna. Och vi ser också var de är. Vi har fått mycket beröm från folk som bor där vi sköter grönytorna för att vi börjat med robotklippning. De uppskattar verkligen att det är alldeles tyst och att det blir så fint resultat. Såklart pratar många också om att det måste vara bra för miljön. Och det är det. Våra gamla årklippare bullrar jättemycket och de drar mycket bränsle, så det är en stor skillnad. Robotarna klarar rätt så komplexa ytor och även branta slänter där vi inte får använda åkgräsklipparna. Alla robotar är larmade. Och om någon lyfter dem så larmar de med ljud och vi får notiser i appen. Om ett barn eller någon annan skulle lyfta på roboten så stannar knivarna direkt. Utan att lyfta på dem så kommer man inte åt knivarna alls. Vid arbetsdagens slut samlas robotarna och basstationerna in och sätts på laddning i sina transportmoduler. Laddningen sker smidigt över natten. Egentligen räcker det med 1,5 timme, så man kan faktiskt jobba 2 skift med systemet. Vi vet att RLCS är framtiden för gräsklippning. Vill du också vara en del av den? Kontakta RLC så berättar de om hur ni också kan få det så här bra.